Jag heter Raad Hassan. Jag skulle vilja berätta lite om ämnet som jag har valt, som är energikällor i framtiden. Och jag har valt det här ämnet därför att jag har arbetat förut i ministeriet av källor i Bagdad, och jag har bra information om det. För 100 år sedan brukar man använda olja som huvudkällor energi, och nu för tiden för atomolja använder man vindkraft och solkraft och kärnkraft därför att de är rena, och olja förorenar luften och miljön, och de uppmuntrar människor att använda rena källor istället. Och det här bara lite exempel och bilder om vindkraft, och den andra är kärnkraft, och man brukar använda nu och i framtiden därför att de säger, som jag sagt, att de är rena källor. Men i kärnkraft finns risk att för att de är även om de är rena kärn, men de har farlig. Man kan inte använda i farliga länder, till exempel Pakistan eller Irak. Och till myndigheterna och i många länder uppmuntrar människor att använda bilar som går på miljögas istället för bensin, för att de är bättre för miljön. Och till slut vill jag säga att jag hoppas att alla människor använder rena källor, energi istället för olja och den andra källor som förorenar miljön. Tack så mycket.